mandla. Ja, där är vi med ett par mandlar. Det blir så bra. Hon är fantastisk. Mm-hmm. Jag hörde inte det snacka. Nej, Sebastian kommer inte kunna höra in. Läser. Hur fan går det i slutet? Sist gången så hörde jag bara snudde akkurat. Vi kan inte bara sitta i det. Så snudde du det. Kostar du att sitta i det? Kostar du att sitta i det? Jag såg dig. Du skulle jävla känna att du sa det. Det går ju inte att vinna den döda. Det är inte så. Det är en tjeck. Det är tjeckare. Fast är det? Och jag har någon kiosken. Men du, det står ingen i åpningen.